Vad tycker du om den? Ja, jag tycker det är fräschare än vad det är nu. Det ser fräschare ut. Ja. Ett snyggt yttre, men det finns andra saker som helsingborgarna bekymrar sig över. Vad är det som kan bli bättre på insidan tycker du? Renare och fräschare. Det känns tryggt att vara här inne och vänta på. Med tanke på att varje lördag, söndag, fredag så är det ju alkoholiserade ungdomar som spyr på knutpunkten, och det kanske inte är så det kanske inte är likadant som yttre liksom. Det här ser fint och prydligt ut, men inne så kanske det ligger stora pölar med spyr. Jag håller faktiskt inte med. För att jag tycker det är jättemånga, visst är det jättemånga ungdomar som befinner sig i knutpunkten just idag. Men det finns även jättemånga businessmän och människor som använder tåg för olika anledningar till att ta sig fram och tillbaka. Och det är sällan man träffar dem i knutpunkten. För att få svar på detta så ringde vi upp förvaltningschefen på Wheelboys, de som äger knutpunkten. Jag kan säga som så, vi börjar med volymskissen här, och nu när vi känner att vi är på rätt väg så kommer vi arbeta oss inåt. Men det är en lång utveckling här och vi har mycket att studera. Vi är medvetna om att det finns saker och ting som går att förbättra. Men har ni några tankar på att förändra säkerhet och sådana grejer inuti? Det finns en ständig process som pågår med samverkan med kommunen och andra aktörer också, så att säga. Och det är ständigt uppe i diskussion här. Men bygger vi om fattigen så finns det ju anledning att titta över de här sakerna också och kanske förbättra en hel del saker kring det.